Ja, det känns väldigt surt faktiskt. Jag vet, sista situationen ser jag inte riktigt, men jag tycker att vi blir bestulna på en poäng här. Jag tycker han tar med sig den med handen. Och sen Davids mål, 3-2 mål. Och sen slår in den. Det tycker jag. Jag ser på den sidan, jag ser honom ta med sig den. Jag tycker det är hand. Sen vet jag inte, domaren kanske inte ser det, jag har ingen aning, men det känns som vi blir bestulna på en poäng då, tyvärr. Ni gör en bättre andra halvlek än den första i alla fall. Jag tycker det är starkt att komma tillbaka två gånger. Vi får en jättedålig start i första halvlek. Lyckas vi göra ett mål, sen får vi 2-1 mot oss. Sen kommer vi tillbaka där med. Det känns som vi kontrollerar inte matchen här ute, men jag tycker vi spelar ett bra försvarsspel och vi skapar våra chanser. Tyvärr så får vi ingen poäng idag.